Många föräldrar och andra vuxna i barn och ungas närhet är oroliga över barn och ungas spelande och skärmanvändning. Med rätt kunskap och stöd kan vi förebygga problem som kommer av en osund relation till spel och skärmanvändning. För att hjälpa till har Länsstyrelsen tagit fram ett kunskapsstöd för dig som möter föräldrar i olika verksamheter, till exempel skola, elevhälsa, socialtjänst, föreningar och organisationer. Den viktigaste målgruppen i det förebyggande arbetet är föräldrarna. Här är rätt kunskap en viktig faktor. Folkhälsomyndigheten ser att det finns ett stort behov av att ge föräldrar mer kunskap för att förebygga spel om pengar. Idag görs mycket arbete för de som redan har problem, men historiskt sett har det viktiga förebyggande arbetet inte alls fått lika mycket fokus. Det här kunskapsstödet fokuserar på hur vi kan förebygga problem genom att exempelvis höja kunskapsnivån inom de här ibland svåra frågorna. Samtidigt fungerar materialet som ett stöd för dig när du pratar med föräldrar. Syftet med kunskapsstödet: att öka kunskap hos föräldrar och andra vuxna om barns skärmanvändning. Starta givande diskussioner om skärmtid, digitalt spelande och spel om pengar. Förmedla att skärm inte behöver vara dåligt, men att vuxnas stöd till barn är viktigt för att barnet ska hitta en balans i spelandet och undvika spelproblem. Vad ingår i kunskapsstödet? 8 filmer, en enkel handledning, en presentation, en broschyr till föräldrar och andra vuxna i barns närhet. Filmen är mellan 1 och 4 minuter långa och är på svenska, men det finns textning på 8 andra språk. Filmerna skildrar vardagssituationer och dilemman där föräldrar kan behöva stöd och hitta en bra lösning. 4 av filmerna är anpassade till föräldrar med yngre barn, ungefär 8-12 år, medan de andra filmerna är anpassade till föräldrar med äldre barn, ungefär 13-18 år. I handledningen finns diskussionsunderlag med frågor och tips. Och presentationen, som kan användas på exempelvis föräldramöten, innehåller också frågor och tips. Broschyren, som finns på flera språk, innehåller fakta och stöd, och här finns även hänvisningar till professionell hjälp. Med det här kunskapsstödet hoppas vi att du som yrkesverksam kan stödja föräldrar att tillsammans resonera till hur de ska förhålla sig till barnens digitala liv och hur viktigt det är att stärka en god föräldra-barn-relation med god kommunikation. Filmerna, frågorna, tipsen och broschyren ska hjälpa till att lyfta viktiga diskussioner med föräldrarna om skärmanvändning, digitala spel och spel om pengar. När föräldrar lär sig mer om barns skärmanvändning och spelande och får ett tydligare stöd kan vi förebygga problem som kanske är små till en början men som kan bli livsavgörande. Du kan läsa mer om och ladda ner det kostnadsfria kunskapsstödet på Länsstyrelsernas webbplats. Sök på Spel om pengar.